Ju mindre jag försöker göra, ju mer kan göras genom mig. Och ju mindre jag försöker förändra, ju mer kan förändras genom mig. Ju mindre jag säger, ju mer hörs jag. Och ju mindre jag tror på allt jag tänker, ju öppnare och friare kan jag se världen. Och bortom världen. Vi behöver inte hoppas på någonting som inte redan är. Och vi behöver inte förstå hur det fungerar för att det ska fungera. En man planterar ett frö. Han går därifrån. Det växer och gror. Han förstår inte hur.